igår för att jag var borta från klockan 8 till typ 9 på kvällen. Så jag hade ändå ingenting att vlogga. Nu så har jag precis nästan kommit hem från skolan. Jag har ätit och jag ska snart ge mig iväg till skolan igen för att vi har studentkommittémöte. Sen efter det så ska jag till frisören och jag är jättetaggad. Och ja, jag ska ändra min hårfärg. Så det är så här ser det ut nu. Typ mörkbrun. Så, nu är jag äntligen hemma från frisören. Jag kom dit klockan 5:30. Och vi var färdiga 8:50. Så det har verkligen tagit väldigt lång tid. Men ja, så här blir håret. Alltså det är inte jättestor skillnad mot innan. Men hon la i en mörk toning här uppe. Och sen så ljusade vi upp längderna och alltså det jag vill ha till slut är ju liksom att det ska vara mer blonda slingor, men eftersom mitt hår är så mörkt så går inte att göra. Eller jo, det går ju, men då kommer jag inte ha något hår kvar och jag tänker inte förstöra mitt hår igen. Men jag är skitnöjd med färgen. Jag hade verkligen tur för att det blir liksom inte orange eller något sånt här, för jag trodde faktiskt det, för att den bruna färgen som jag har använt har varit guldbrun och när den har varit nyfärgad så har den typ varit röd, så jag bara, mitt hår kommer att bli orange, men det blev det inte. Så jag är jättetur och jag är skitnöjd med färgen. Alltså det ser verkligen jättenaturligt ut och så. För er som undrar så går jag på Studio 44 tror jag att den heter, i Trelleborg. Ligger precis utanför Valen. Typ bredvid en pizzeria tror jag. Min frisör är skitbra. Hon är jättetrevlig och jätteduktig. Hittade det här kortet, så här står det. Hos hon som jag gick och frisörsalongen. Så, nu så ligger jag och chillar i min säng. Jag har kommit hem från skolan för ett tag sedan. Alltså jag hatar onsdagar, de är så jävla jobbiga. Vi börjar klockan 8. Och så har vi religion och jag hatar religion. Sen efter det så har vi liksom rast i typ 2,5 timme. Som är, alltså det är riktigt drygt faktiskt. Fast den här rasten så hade vi ändå någonting att göra, för jag satt med Tilda och sålde biljetter till festen på fredag. Och sen så har vi samhällskunskap och sen så har vi den oturen med att vi har typ 40 minuters rast efter det. Sen så börjar vår svenska. Och sen så har vi svenska och så slutar vi 3:30. Liksom bara man hade tagit bort våra raster så hade vi inte gått alls länge på onsdagar, men istället så gör vi det. Nu ska jag övningsköra. Mamma håller på att backa ut bilen. Vi kör lite innan idag för att jag ville typ köra innan det blir mörkt. Nu så har man håret bättre här ute i naturen. Nu så är jag hemma från skolan och alltså på torsdagar slutar vi så jävla tidigt. Vi slutar 20:20. Och man liksom bara, vad gör man när man slutar så tidigt? Klockan är snart 11:50, så jag tänker jag ska äta för jag är ganska hungrig. Och vid 3:20 tror jag så ska jag ta tåget till Malmö. För att jag ska träffa, hör ni som jag stammar? Jag ska träffa Oscar idag, så att jag är i Malmö typ 4:15. Whoop. Hej Sigge, kolla köket här. Var är han? Där är han. Oh, jättegullig. Det börjar typ regna så nu är det kastväder. Då ser jag hemma i min säng. Jag har tvättat håret. Och försökte liksom locka det likadant som när jag var hos frisören, men det blev inte lika bra. Det typ står jättemycket ut där på sidan, det blev inte så snyggt. Jag håller på att se någon film, fan det är den ABBA-filmen. Jag bara startar något random på Viaplay. Men ja, jag sover morgon imorgon, skitskönt, börjar 12. Så, nu så är det fredag. Alltså jag vaknade första gången typ vid 5. Så jag typ så halvsovit sen dess och klockan är 10 nu. Jag ska äta, alltså allt kliar. Jag är så jävla trött på mina eksem. Alltså jag har eksem överallt. Så jag har här i pannan, de har gått bort. Jag har över hela här. Jag har
över hela magen, som ni kan se. Alltså jag är helt prickig. Jag har av brösten och det kliar hela jävla tiden. Det sitter typ så här alltid. Jag bara, förlåt, men jag dör. livet. Idag är en bra dag, ska jag säga. Alltså det tog typ 20 minuter för mig att få på det här halsbandet. Det är skitsvårt att knäppa sådana själva. Jo, det är det, Sigge. Du vet inte någonting om det. Jag vet inte riktigt vad jag ska äta. Jag ska nu göra en smoothie för vi har bananer. Tre bananer. Jag vet inte, det var någon supermix. Jag tror typ det var typ lingon. Inte lingon. Nypon. Typ blåbär, björnbär, hallon, jordgubbar. Och sen spenat. Babyspenat. Sen så ska jag ha lite mandeldryck på detta. Så. Nu ska det vispas. Inte vispas. Mixas ihop. Alltså det är så jävla kallt. Jag typ gråter. Nu ska jag gå till skolan i alla fall. Har någon någon idé? Nu har vi varit hemma hos Sam och tittat på hans hund. Hans hund. Yes. Nu ska vi till Trelle igen. Så jag hamnade i sängen. Men alltså jag är skittrött. Och ja, jag tänkte jag vilar upp mig så att jag orkar kvällen. Men ja, jag ska fixa mig senare och sånt. Göra om mitt smink. Och vid 8 så kommer Tilda och Emilie hit till mig. Och vi ska fixa oss lite och så ska vi förfesta här. Sen typ vid 12 så ska vi sticka. Och sen så är vi väl där tills det stänger till 3. Och sen jag vet inte, vi kanske skulle gå och äta efteråt. Så ja. Kommer typ en 200 sömn, men det kan det väl vara värt, kan jag ju tycka. Så nu så har jag tagit av mitt smink för att jag, alltså jag gör om det för det kommer. Jag har haft på det ganska många timmar, det kommer bara bli äckligt senare ikväll när vi väl ska ut. Så ja, jag har fått någon fråga någon gång om vad jag brukar dricka på fest som är veganskt. Och jag kan börja med att säga att jag personligen tycker inte typ att cider är gott. och öl tycker jag heller inte är särskilt gott. Jag kan dricka det ibland, men det är liksom ingenting jag föredrar. Typ, om jag vet att det är fest så är det inte så att jag bara, nej men då köper jag öl och cider. För nej, det tycker jag inte är så gott. Men om det är sån dricka som ni, som den här personen frågar om. Om det är sån dricka du vill ha hjälp med att titta, så har jag tyvärr inget svar på det eftersom jag själv inte dricker det precis. Vin dricker jag ibland. Det är inte helt min favoritdricka. Men jag kan dricka det och i så fall oftast vitt vin. Även rött vin kan funka ibland. Men det, alltså, det är ju ingenting så att jag bara, jag har det i varenda fest. Det jag tycker fungerar bäst, det är alltså vanlig vodka. Alltså man kan göra typ allt med det. Man kan blanda med det med alltså vad man vill. Om man gillar läsk så är det bara att blanda det med läsk. Jag personligen är inte ett så stort fan av läsk för att det är kolsyra i och jag gillar inte kolsyra. Men jag brukar alltid blanda det med typ saft. Typ citrussaft, det är skitgott för att det, alltså citrus tar ju bort mycket av spritsmaken. Och jag vet det kommer komma in en tråkig jävel bara, men jag vill inte gilla spritsmaken, varför dricker du det? För att det är kul. Men ja, man kan ju blanda med vad som helst. Det finns jättemycket drinkar man kan göra. Det är jättekul att göra drinkar. Man kan köpa massa så här koncentrat, saft. Ja, det finns jättemånga såna här typ saker man blandar med. Som man typ bara häller i vodka. Men som man kan köpa typ så på Citygross. Så mitt tips är väl vodka. Det låter dåligt, men ja. Det är i alla fall det jag brukar dricka mest. Eller en sak som jag gillar, som faktiskt innehåller kolsyra, men det får man ta. Det är gin och tonic, fast då tonic med grejsmak. Så nu så har jag sminkat färdigt mig. Förhoppningsvis så ser jag bättre ut än vad jag gjorde i förra klippet.
Man ska inte titta på mitt smink nära för det ser för jävligt ut. Jag har tagit på mig min klänning. Och jag ska ta ner min dricka där nere. Mitt öga är fortfarande här. Sigge, min bob också. Ja. That was tiny. Ja. Nu så ska vi till Kristall. Och jag kan inte gå med mina skor. Och det är skitkallt. Där har vi dem. Glada tjejer. Ja, nu så har jag tagit av mina skor. Och det här vi ska till Biffens. Biffens. Jag klarar för Biffens i ett kul burr. Ja, bästa Biffens. Käka. Nattemad. Ska bli gott. Yes. Så, nu är det lördag. Jag har chip. Jag ska äta frukost. Så jag tror faktiskt att jag ska spela in någon video idag. Jag beställde såna här nät att ha i bakgrunden. Denna dagen är inte så jätte aktiv. Jag tror jag sa att jag skulle spela in en video. Men nej, det tänker jag inte göra. Så jag typ bara... Jag typ släppte ut katterna och sen Tilda var här och hämtade sina grejer. Och sen så efter det så bara jag typ sov lite till. Och jag har redigerat vloggen, så allt jag har filmat denna veckan är jag färdig med. Så jag ska bara redigera resten av helgen. Alltså varför har jag den ute? Alltså mina tår är helt förstörda. Jag vet inte om jag sa det, men när jag kom hem så tvättade jag tårna. Sen hällde jag handsprit i såret. Det är såna här riktiga köttsår. Fy fan vad ont det gjorde. Ja, jag kanske ser en film. Fast jag ser inte filmer. För att jag inte tålar mig till sen. Alltså jag kan inte se filmer själv. För jag har så mycket damp. Så det går inte. Jag kan se filmer andra, men inte ensam. Men ja, jag tänker inte röra mig härifrån, ska jag säga. Kanske gå upp och äta någonting. Det är väl i så fall lite enda. Just nu så sitter jag på centralen. Och typ, det skulle gå ett tåg, men man har inget tåg. Så jag vet inte vad det handlar om. Jag ska i alla fall ta tåget till Malmö. För jag ska träffa Oskar. Men ja, det ser inte bra ut på tågfronten. Så, nu så är det söndag kväll. Jag har inte filmat någonting sen senast jag filmade. Åh fan. Men ja, fuck vad det kliar. Igår kväll i alla fall så åkte jag till Oskar. Och sen så har jag varit där till typ 3 idag. Och sen så har jag inte precis gjort någonting. Jag och mamma såg typ på Lyxfällan. Det är mitt favoritprogram, det är så jävla bra. Jag kom på nu att det var söndag idag faktiskt. För att jag tänkte på det, för vi har studier idag imorgon. Så jag tänkte, det är lugnt, helgen är längre. Men den här videon ska upp idag. Så jag måste redigera den i alla fall. Men ja, det kommer att vara allt för denna vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Och så ses vi i nästa video. Hej då!